Hej, jag heter Gabbe och jag är lärare här på popskolan i sång. Men jag har elever i gitarr och trummor och piano och trumpet och lite blandat. Och det jag tycker är allra roligast är när jag kan hålla på och skriva låtar med eleverna. Det är ju nämligen det jag håller på mycket med när jag inte är här. Jag skriver låtar och jag spelar med mitt band och då spelar jag gitarr, sjunger och rappar ganska mycket. Så ja, något jag tycker är viktigt är att när man kommer till mig så får man tid på sig. Och att man också hittar sin egen röst och sin egen förmåga. Och att man behöver inte kunna någonting innan egentligen. För att det finns möjlighet att lära sig allting om motivationen finns där.